Ja men hallå, det är Bubo som kikar in med veckoanalysen. Hoppas du som lyssnar har det fint och att ni har haft en skön vecka allihopa. Vi tar och börjar titta på OMXS30. Vi pratade om en trigger på ovansidan med target här, återsatt toppen. Vi har nästintill träffat den och nu på väg återigen här. Min syn inför veckan här och kommande veckorna ska jag säga är att jag tror att vi kommer att bryta upp här, göra en ny högre topp, sikte 1670, 1680, en möjlig target på ovansidan här nu. Momentumet kvarstår, ny högre topp, men att efter det sen är det risk för rekyler. Och då kan man helt enkelt ta fram RSI-indikatorn som vi har en film om, som heter Relative Strength Index, och så lägger vi till den och så kan vi ta en kortsiktig jämviktspendling. Långsiktiga jämviktspendlingar är inte intressant, vi vill ha frekventa jämviktspendlingar, och då är det 3 eller 2 en ganska bra jämviktspendling då. Här ser vi att den är på värden 87 just nu, det är väldigt högt. Något vi kan bevaka då är att den här RSI-indikatorn kommer ner i världen under 30 eller 20, kan man hålla koll på positiva candlesticksomslag för potentiella vändningar i marknaden. Det skulle då kunna bli kanske att man bryter upp och så inleder vi ny rekyl och så får vi något nytt läge sen. Så väljer jag att se OMXS30, fortsatt positiv syn alltså. Sikte 1670, 1680. Men att det är rekylrisk och håll koll då på RSI-indikatorn där, att han kommer ner bit under 30 innan vi kan börja hålla koll på vändningar i marknaden. Kollar vi på SP500 så har vi en stor range här. Rätt lik den vi hade här. Kraftig uppgång, en sidledes rörelse. Kraftig uppgång, en sidledes rörelse. Det som skedde förra gången var ju att vi gjorde någon form av dubblering av den här rangen på ovansidan. Och det är det som jag tror kommer ske även den här gången. Någonstans 2470-2500 är potentiella target på ovansidan. Och det här är ju då på lite sikt, alltså det är ju inte en rörelse som behöver gå spikrakt upp. Vill man hitta intressanta köplägen i SP500 skulle jag föreslå att man tar fram RSI även här. Ha en kortsiktig jämviktspendling. 2 eller 3. Och sen att vi har värden under 30 eller 20. Och att vi då bevakar positiva candlesticks i samband med det. För att hitta potentiella vändningar i marknaden. Lite överspänt här nu på ovansidan. Skulle vara lite försiktig och handla just här uppe. Då är det bättre att avvakta rekyler som jag vill se det. Men siktet är i alla fall range dubblering när det gäller SP500. Kollar vi på DAXen här. Så är det här en intressant formation. Vi har en hel del håligheter här på ovansidan. Jag tror att det kommer spika rakt upp. Att vi går upp och täpper till 2820 eller 2800 här. Gamla toppen. Något som vi kan hålla koll på för en trigger neråt som kan förmörka alltihopa. Det är om vi får en close under 12540. Close under 12540. Då tittar jag på ett scenario att vi ska ända ner och täppa till gapet här. Eller att vi ska ner i gapzonen, så ska jag uttrycka mig. Kommer ju in då, börjar ju här på 12290, börjar gapet på att gå vidare söderöver då. Så det är en möjlig variant då att vi får ett utbrott neråt då. Men jag väljer i alla fall i första hand att titta på en rörelse uppåt här. Det är det som jag tror kommer ske när det gäller Tyskland. Vi ska kolla på lite råvaror. Vi börjar och kika på Brenten. Brenten fick en vändning här omkring $55. Ganska kraftfull sådan. Vi har ju fortfarande den här jättestora rangen att förhålla oss till när det gäller långsiktiga rörelser. Som jag väljer att se det nu, om vi skulle kunna få en close ovanför $52 här, då väljer jag att sätta en target på $54-zonen här, ett återtest av toppen här då, alltså det är någonting vi kan hålla koll på här. Neråt skulle jag inte vilja ha någon trigger för att vi ska ända ner här och hålla på. Det är bättre då i så fall att kolla på positiva omslag här framöver sen, så att då kan jag komma med en nivå lite senare i så fall för en möjlig vändning. Det är mer, som jag ser det, så är det mer ovansidan som är intressant. Close ovanför $52 sätter jag primärt target, återtest av toppen omkring $54 här. Och på lite sikt då skulle det kunna generera att vi ska upp i den här övre rangen då omkring $57-58 alltså. Så den kan ni hålla koll på när det gäller oljepriset. Den trigger ner att har jag inte erbjuda för att det är risk för att vi, om vi nu inte tar ut den där nivån och vi fortsätter vidare söderöver, så kommer en vändning sen. Så därför har jag ingen trigger neråt där. Vi ska kolla på guldet.
Guldet inne i flaggliknande formation. Det är lite som det var här. Och vad skedde här? I det här fallet bröt han ju rakt upp här sen. Jag tror att det kommer att bli någonting liknande. Att vi spikar uppåt här med sikte. Återtesta gamla toppen. Det har vi pratat om ganska länge. Ända här nerifrån. Vi ska upp till den här zonen. Kring toppen här. Så att det är fortsatt positiv syn när det gäller guldpriset. Och på längre sikt när det gäller guldpriset. Tror jag att vi ska upp och testa av den här gamla toppen omkring 13,60 där uppe. Det är på lite längre sikt då. Så att det är positiv syn även på kort sikt och lång sikt när det gäller guldpriset alltså. Ja hörni, ta hand om varandra så får ni ha det så bra, så hörs vi.